ja, vi får väl fixa någonting. Vi brukar göra lite loppis och sådär, men det förmår inte vad de gör. När vi hade omkring, vad ska vi säga, 35-40 barn, så behövde vi årligen 100 000 kronor. Och vi hade 80 faddrar som uppfyllde kraven. Och när jag åkte till skolorna i Skåne då och berättade om förintelsen, så frågade alltid skolorna, hur mycket pengar vill du ha? Jag sa ingenting, men en postgirokonto skicka till kurdiska barn. Och jag har det här, de som är intresserade. Jag skulle gärna vilja säga högt vad är det för postgironummer numera som är på mitt personligt, hoppas att ni har förtroende, konto. Därför att antalet faddrar minskade med tiden. Folk tröttnar lite. Och just det. Och postgironummer är de som är intresserade. Det behöver inte vara stora pengar. En 100-lapp. Eller 5. Någon som har det. 151 14 99 7-4. Och sen står det adressen. Det går på min adress och det står Helena Syller Svantesson. Nej, det är på mitt namn. Och där under avsändare, det är ni som vill skicka, det är avsändare. Efternamnet kan vi se en gång till. Ja, 151. Vänta då, det är bäst jag tar mina glasögon. 151 19 Nej, 151 14 99 7-4. Och det står sen mitt namn. Och med, alltså betalningsmottagare, det är jag. Det är därför det står bara namnet. Avsändare, det är ni som skickar. Och sen så på vänster sida av en sån där postgiro så kan man skriva vad är ändamålet med de här pengarna. Jo, först så skriver man en summa hur mycket man vill ge. Det vet alla. Och men här så ska man skriva gärna stöd till anfallsbarnen i Sulamania. Får jag en minut att jag får polisen sen med en minut bara att jag förklarar det något. Okej. Det var så här att när de ockuperade i Syrien så här Halabja, efter, jag tror det var kanske 1 vecka, 2 veckor, då blev det startade förhandlingar mellan Iran och Irak. Och det blev Halabja offret och allting blev liksom det som det är. Och det är på något sätt att det är själva för mig att det är Halabja som har blivit det liksom som det är en del, en signal till iranierna. Om han gör så här med sina hemstäder, då skulle han göra precis likadant med iranska städer. Då blev det liksom det förhandling. Halabja blev offret. Och nu det är efter så många år Halabja utnyttjas i politiska syfte. Och det är när jag sa det är positiva, och det är självklart det är positiva för många. För de som samlar pengar i sin egen ficka, det är Halabja jättepositivt. Det är liksom som, och det finns jättemånga av dem. Tack så mycket. Ari. Adrian. Jag har bott här i Sverige ganska länge. Efter när vi såg de här bilderna från Halabja, vi bodde här ganska 5-6 år, jag var med några kollegor. Jag vet inte hur många av er som har varit på Stefans konferens när han kom tillbaka från Kurdistan. Det var 1988 på våren. Jag var där med några, jag vet inte hur många är där. Okej. Ja, det var alltså när vi lämnade de här hemska bilderna framför tvn hemma och vi satt och grät.
och vi visste inte vad vi ska göra. Alla hade jobb, jag fick ledigt från mitt jobb och direkt skolan direkt och sa till mig, gå hem Ali, du behöver sitta hemma. Det var ju så hemska bilder. På den tiden fanns ingenting, kommunikationer, ingen internet, ingen visste vad som har hänt. Och lite grann hörde man här och där vad som har hänt i Halabja. Men när det var några kurder som satt på första bänken var lite arga på Stefan när han använde kurderna är en bricka. Kommer du ihåg det? Jag kommer ihåg att han var väldigt arga. Men vad Det var några som var arga på dig att när du sa kommenterade att ni har blivit kurder som en bricka. Ja, precis. Jag kommer ihåg. Men det är fortfarande samma sak. Okej, jag kan säga att så här, det har varit kanske. Kurderna har blivit brickor mellan Iran, Syrien, eller Turkiet eller Amerika. Och så där. Men just Halabja är inte en bricka mellan de här två partierna heller. Det är inte en bricka heller. Efteråt, på hösten 1988, åkte jag till Syrien. I Damaskus, där det var en internationell handels konferens någonting. Då såg jag ett tält, jättestort tält, där alla bilderna som jag inte kunde se i Sverige, så kunde jag se den i den här tälten som Iran hade använt som propaganda mot Irak. Jo, men... Fråga. Fråga. Nej, Det finns ingen tid alltså. Vi är inne i det. Inga fråga. Alltså, när du ser gas positivt, om vi väntar på det här som positivt. Jag ser personer som har ägnat sig väldigt mycket för oss kurder. Jag är tacksam, Stefan, hade du inte varit där och riskerat ditt liv så kunde du inte se de här bilderna. Och samtidigt till dig, jag tycker att det är fantastiskt människa. På Engelbrektsskolan hade vi en man från Ungern, jag tror han är död nu, från Auschwitz överlevande. Vi kurder kunde inte, jag skulle vilja någon gång se en kvinna där och berätta vad som har hänt i Halabja. Överlevande. Vi behöver samma sak som händer i Auschwitz i övrigt. Jag tackar dig också för att du kan genom dina böcker, dina texter kunde berätta de här detaljerna. Tack så mycket. Du har rätt jättemycket och träffat många europeiska politiker säkert. Och fortfarande då står en fråga som är ofattbar för mig. Varför europeiska regeringen och parlamentet, inklusive svenska som vi har svårt att acceptera vad hade hänt 1998 med ett folkmord? Ja. Svårigheten ligger att det finns inte fakta om det, de som vet inte om det är folkmord eller inte, eller inte någon annan. Vem kände inte till fakta? Svenska regeringen, europeiska regeringen. Du menar att det ska finnas någon officiell förklaring att vi betraktar det här som ett folkmord? Ja. Annars kan jag inte se att någon som motsäger det. Alla vet ju att man dödade stora lager av civila, försökte utplåna hela samhällen, att flera hundra byar faktiskt blev förstörda och att människorna blev dödade eller fördrivna. Det är definitionen på ett folkmord. Ingen säger emot det heller. Ingen säger emot det heller. Och internationellt har man ingripit emot Saddam-regeringen ändå och den främst ansvariga för Halabja står inför rätta just nu, så du kan inte påstå att någon försöker dölja det här sammanhanget. Bra. Keyumars. Jag undrar, Helena, ni var läkare under tiden som ni har i Kurdistan. Om de biologiska vapnen har kunnat påverka generna, man ser det idag att många barn föds handikappade. Svårt att säga. Jag tror inte att det finns någon riktig utredning. Men så vidare jag vet så fanns det bara ett barn, denna Korestan, som var på kollektivvård, som var utsatt för gasen. Inget mer, utan det är nog papporna som kom åt när Saddam skickade dem till öknen och gjorde experiment med gas på dem. Det lär ju finnas bevis på det, att så var det. Jag har en
läste upp en resolution till regeringen, svenska regeringen och speciellt till utrikesministern om att varför Sverige reagerar inte på att fördöma anfall och anfall. Halabja finns klara fakta på. Och man uppmanar i den resolutionen att framförallt till regeringen och till utrikesministern att de ska agera i denna fråga. Och jag vet inte vad det förhindrar att de inte gör det. Sista frågan till Det var så här att jag var på en konferens i USA och det finns